Det är nog en av de första gångerna jag ska åka ner till ett pågående krig. Jag heter Jason Murphy. Jag kommer ursprungligen från San Diego, California. Där jobbar jag som expert inom antiterrorism inom den amerikanska marinkåren. Mitt jobb där, eller min roll, var ju att försöka identifiera risker, röja undan dem så att de inte inträffar. När jag väl flyttade till Sverige så var det inte självklart för mig vad jag skulle jobba med. Från det militära till det civila. Det är alltid en omställning, men jag visste sedan länge att jag ville jobba med människor och jag ville försöka göra människors liv bättre på något sätt. Och då blev sjukvård ett ganska självklart val för mig. Det ger mig ett helt annat perspektiv på mitt liv och en ödmjukhet inför vad andra har gått igenom. Dessutom så fick jag en känsla av att jag skulle kunna förena mina erfarenheter som expert i det militära med sjukvården. Och sen Röda Kors Högskolan har en väldigt internationell profil som jag tyckte var väldigt lockande, som jag ansåg skulle kunna hjälpa mig uppfylla de målen jag hade. Så jag har jobbat i Beirut, Lebanon, Mogadishu, Somalia, Kabul, Afghanistan, Damaskus i Syrien, Elfenbenskusten, Georgien och Polen och Ukraina under den pågående kriget. Två veckor efter kriget utbrott så får jag ett samtal. De vill att vi ska åka ner och vi ska stödja sjukvården på olika sätt. Och medelbart så blir jag lite orolig, lite rädd, för det är nog en av de första gångerna jag ska åka ner till ett pågående krig. Samtidigt som jag känner, fast om min bakgrund har lett till någonting, så är det just det här. Jag har den rätta bakgrunden, jag har den militära bakgrunden som gör att jag förstår vad som händer och vilka risker de är. Jag visste att barnen inte skulle vara särskilt nöjda med beslutet, men jag kände, jag hade en väldigt stark övertygelse om att det här måste jag göra. Det här är ju så pass viktigt att jag måste åka. Alla vill försöka hjälpa till och barnen var inne på det också. Det är vårt sätt, vår familjs sätt att hjälpa till, att ni låter pappa åka. Jag jobbar som sjuksköterska under ett pågående krig som i Ukraina är väldigt annorlunda än att jobba som sjuksköterska i Sverige. I Sverige är vi väldigt styrda med olika riktlinjer. Jag har en väldigt tydlig och självklar roll i Sverige. I Ukraina, trots att vi hade ett uppdrag, så är det så mycket som är så väldigt oklart. Man var tvungen att acceptera att vi inte vet vad som händer och vara trygga i att vi vet att vi kan hantera det. Vi kan anpassa oss, vi kan anpassa vårt uppdrag. Idag är jag lektor på Röda Kors Högskolan. Jag är examinator för specialistprogrammet inom infektionssjukvård. Vidare är jag ju disputerad inom katastrofmedicin och bedriver forskning inom katastrofmedicin på Kunskapscentrum i katastrofmedicin i Umeå. Jag vet vad de kommer att möta, för jag har själv varit där. För ibland så tror jag att som student det är väldigt mycket teori. Och det kan ibland vara svårt att förstå eller omsätta det i situationer man själv inte varit med om. Jag tycker om människor, jag tycker om att kunna göra skillnad, och som sjuksköterska så känner jag att jag har en stor möjlighet att påverka människor varje dag och få omedelbar feedback på det jag gör med patienter. Röda Korsets högskola var väldigt instrumentell i utformningen av mitt arbetsliv.